Allihopa, välkommen till en ny snack showcase. Idag smakar vi den här. Fanta mango. Jag har smakat mango förut, men det var bara några gånger så jag vet inte riktigt hur det smakar. Den här kostar 14 kronor i alla fall. Och nu smakar vi. Luktar god än vad man tycker jag. Luktar faktiskt som passionslukt. Jag gillar den. Jag brukar dricka mycket Proviva. Smaken gul kiwi och mango. Och drickan påminner mig om det. Fast drickan var inte lika syrlig som Proviva. Antagligen för att gul kiwi inte var med. Jag rekommenderar den. Tack för att ni tittade. Hej då.